Ja, men titta! Först ska vi se till att ni blir riktiga franskar. De är skitkrokiga allihopa ute. Jag är liksom fast här nu. Den är bra. Jag var med om en olycka precis där jag blev påbackad. Okay. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Hallå, varmt välkomna hit till den här veckans avsnitt. Förra veckan hade vi inte avsnitt, vi körde en live-frågestund istället. Vill ni se den så finns den inspelad. Då kan ni följa en länk här nere i shownotesen. Där svarar vi på alla frågor ni hade. Superhärligt, nästan 2 timmar höll vi på med ett glas vin. Helt underbart. Och sen så har vi en liten överraskning till och det är att vi har lanserat en liten klädkollektion. Vi har gjort kläder som det står frankofil på. Vi har också gjort lite kläder med Molière och med vår ruin på. In och kolla, det finns en länk här nere. Så vill ni stötta oss så kan ni köpa någonting av dem. Då får vi några kronor och de kommer oavkortat gå till vår stackars klippare som sliter och kämpar så mycket. Den här veckan så har vi byggt vidare i ruinen. Vi har fått besök av Jonathan Tina med familj. Och vi har också haft en liten olycka och den här gången var vi på väg att gå riktigt, riktigt illa. Ja, de säger att en olycka kommer sällan ensam. Men nu börjar det bli lite tjatigt kan vi väl tycka. Ja, tack till alla er som prenumererar. Tack till alla er som delar och gillar och kommenterar framförallt. Jättetack till er. Om några veckor då åker vi till Sverige. Så om det är någon som har varit sugen på att beställa ett smycke av oss så kommer vi finnas i Sverige och då får ni jättegärna ta kontakt med oss så kan vi prata om det. Eller om ni har guld hemma i byrålådan som ni behöver sälja eller vill sälja eller göra någonting annat av. Då är vi hemma i Sverige så då är det lite smidigare och enklare att hantera det. Så då får ni gärna höra av er. Men med det sagt, vidare till den här veckans avsnitt. Nu kör vi! Äntligen kommer grejerna till bilen. Ja. Så om det är rätt grejer till bilen då. Nej men säg inte så. Ja. Titta här. Jag tror inte att det är så. Tror du att det är fel grejer Lola? Tror du det är fel grejer? Nej. Okej. Kamremsats, vattenpump. Nej, det här var multiremmen. Ja, okej. Multiremssatsen. Här är ett oljefilter. Här är den här lilla trasiga armen som gick sönder. Vilket material är den i? Plast av något slag. Här är ett luftfilter. Bra. Ny kamrem. Bra. Passa ju på att byta kamrem och multirem och servo och lite grejer när vi ändå håller på. Om man liksom ändå har lyft motorhuven så måste vi fortsätta på något sätt. Vattenpump. Ja, bra. Ja, men sen ska vi köra till Sverige snart också. Ja, och det var ändå dags att göra lite grejer så då kan vi väl lika gärna passa på. Ja, servopumpen. Ja men gud vad bra. För den har ju börjat så här durra lite när man... Ja, just det. Ja. Titta, ny turbo. Som inte är helt lös. Otroligt. Och den ska vara komplett och plug and play och det är den ju. Det ska bara vara att tuta och köra med den här. De packningarna, packning. Men lyckligast av alla är Nya de pinnbultar, det är bra. Eleonora just nu som får alla kartonger. Ja. Och bygger hus för fullt. Ja, skönt. Lagar vi bilen. Så hur planerar vi ihop det här nu då? Ja. Så vi tror inte att vi tror att vi vill vara klara med nedervåningen innan vi åker tillbaka till Sverige om 3 veckor. 4 veckor åker vi om. Nej, Och alltså, 3. vi åker om 3 veckor. Ja, Nej, det gör vi inte. nej lite mer. 23
åker vi upp. Ja, men Nu 3 ska vi veckor. se. 1, 2... Ja, vi åker om 3 veckor. Ja. Ja, vi åker exakt idag om 3 veckor. Ja. Förresten. Ja. Herregud. Vi lägger en lik bara. Den. Vi är hemma hos Lydia. Eller hos oss. Ja, alltså det blir lite hos oss. För det här är huset vi flyttade in i och hyrde när vi flyttade ner till Frankrike i november. Den första YouTube-filmen är inspelad där. Julafton är firad här. Ja. Och lite sånt där. Men Lydia vet ju att vi har mycket följare som letar efter hus här nere. Och hon vill sälja sitt hus, helt enkelt. Och det här är ju ett bra hus. Ja, Så vi tänkte vi kan lika gärna tipsa om Och vi det. kan det här huset. Så då kände vi så här, men det är klart vi hjälper dig och prata om ditt hus. Så att vi Precis. tänkte att Varför inte? visa det lite. Ja. Så nu har vi kör en runda, kollar igenom hela huset, visar allting. Och är det någon som är sugen på att kolla på det här huset på riktigt så är det bara att säga till så fixar vi en visning så ni får kolla på det. Kan inte vi så kan Lydia visa i huset. Ja. Och hon kan engelska. Ska Ja, tilläggas. exakt. Precis. Så det är bara att säga till. Vad gör ni? Busar ni? Look at that. It's a princess crown. Åh, det är en prinsesskrona, Lolly. Put it. Den passar din klänning. It's a crown. Men lite lila var den i alla fall. Men så, Prinsesskrona, vad fin Elena. ja, Lydia är konstnär. Hon målar i akvarell. Och gör mycket annat pyssel också. Jag ska visa mina favoriter. Det är de här. Just here. Så man kan få utan att... Nej, det är lite svårt med utan spegling. De är jättefina. Här gillar jag också. Här har vi suttit. Många timmar har vi Många suttit här långa och timmar. räknat på material och ritat smycken och klurat på saker. Ja, så är det. Och någonstans i det här rummet finns det en diamant. Ja, just det. Så det vet vi. Lydia har inte hittat den. Fråga om hon har hittat den. Nej, hon Hon hade hade sagt till. skrikit om hon hade hittat den. Ja, nej, den är inte så liten heller så att Nej, det nej, var lite någonstans. jobbigt när vi tappade den faktiskt. Det är lite svinn får man räkna med. Så är det ju. We have been looking at these guys for months. Okay. And so who Maybe are 5. they? I know Che Guevara. I know him. Yeah. But the rest, who are they? Actually, they are all like freedom fighters, and especially from India. So, of course, this is Gandhiji, Mahatma Gandhi. And this one is Netaji, and this one is Chandrasekhar. They are all Bengalis from India, and they really fought hard, you know, to remove the colonial time. And those are, this is God, a bit different. That's Tamil cinema. And here it's also the fighters, but in a different way. They are the philosophers, the great saint of India. And they had ashrams, and also they also type of fought their own way, you know, a spiritual way. And they reach it here also, very beautiful, is Sri Aurobindo. Here was the Ramana Maharshi, sorry, Sri Aurobindo and Vivekananda, who might be the greatest one of all time. Okay. But these were not here when these are new. No, this came. Yeah. They And- just came. Because, and this is Vietnam also like fighting. And little, because I went to China so recently, so little Mao also now. This is Mao. That's good. Okej, coolt. Så det är alltså frihetskämpar av olika slag och lite gudar och lite Kina och lite någon bioposter också från Indien sådär. Ja, vad kul. Vi har ju suttit med det här och tittat på de här varenda kväll när vi har ätit. Gud vad vackert det börjar bli nu. Så är det. Tina och Jonathan kommer ju verkligen ner till så här perfekt. Ja, för allting har börjat bli så här mörkgrönt nu. Det bara någon vecka till här nu så är det ju... När de kommer så är det antagligen det här... grönt. Ja, precis. Jag tycker att det är så härligt när det är riktigt grönt. När Jag klorofyllet... gillar det där i början lite mer faktiskt. Gör det? Ja.
Då är gräset lite grönare också. Det ser väldigt vackert ut. Nu är vi på väg till Nej, inte Allan. Allé, han är fransman va? Ja. Ja. Och, Jag tror han är säkert okej med att kalla honom Allan eftersom han har bott i Sverige i många år. Ja, säkert. Ja. Förlåt. Men i alla fall. Och hans fru. Och de hörde av sig till oss på Facebook för att de vet vad vi håller på att pyssla med. De har hus här nere och bor i BCR men håller på att sälja. De kanske har sålt redan, det vet jag inte. Jag tror de har sålt faktiskt, kanske det var så. Osäker. I alla fall, de vill göra sig av med massa grejer. För de ska flytta tillbaka till Sverige. Så vi ska få massa roliga saker av dem. Massa bygggrejer. Jag vet inte allt vad det var för någonting. Ja, men massa elkopplingar kanske det var lite elgrejer och lite avloppsgrejer Alltså, och lite liksom, någon byggdammsugare och så himla cirkelsåg. gulligt. Och, ja. Så vi bara, ja men vi kommer direkt, herregud, någonting av det där kommer vi garanterat ha nytta av. Så nu åker vi dit. Det ligger så sjukt fint uppe. Ja, det gör det. Vi har ju fortfarande Oti och Magnus bil. För att vi inte har lagat våran än. Men nu är det ju okej. Nu är det bara 28 grader. Så att nu tycker inte vi att det är så nu är det inte så farligt. Men när det var 38 grader och sitta i den här bilen utan AC. Alltså herregud. Ja, och nu har vi upptäckt att AC'n funkar ibland. Ja, så just nu åker vi med rutorna uppe. För att just nu funkar AC'n. Men det gjorde den inte för 10 minuter sedan. Så då fick vi åka med rutorna nere. Ja. Så man får vara lite snabb där med att kyla ner bilen när AC'n väl funkar. Ja, nu börjar den kyla ordentligt. Ja, nu är det Alltså den är jätteskönt. jätteskum. Du har ju snott Lonas AC. Det är kyl. Jag försöker ju fixa det här så hon också får lite. Nu är det dags att öppna fönstret igen. Funkar inte AC'n? Nej. Öppna alla fönster. Jajamän. Och så är det... Har man nej, det är bara 27 idag, Daniel. Vi har fått frågan ganska många gånger nu om vi hade ett nätverk här nere innan vi flyttade ner. Och helt ärligt så kände vi inte en enda människa här nere. Vi hade träffat Oti och Magnus i vår by en gång tror jag när vi köpte huset. Nej men alltså innan vi... när vi började titta på hus. Ja, då kände vi inte en Alltså inte en människa. kotte. Sen liksom tittade vi på vår by, började gräva och så började vi ringa mäklare och sen så det är väldigt, ett svensk community här nere är fantastiskt trevligt. Det är helt underbara människor. Vi har bara träffat jättehärliga människor här nere och jättemånga och man håller liksom ihop och hjälps åt och tipsar varann och det är väldigt härligt gäng faktiskt. Ja, det är det. Så vi kan klämma in oss här nu då. Ja, säkert. Ja, då så. Så. Gött! Vi är framme Lola, på med skorna. Hej! Hallå! Hej, ja. Jaha, nu ska Hej vi gå Ellen! och titta då. Hej på dig! Nu har vi massor med grejer. Det är fantastiskt. Vi har ju både byggt kök och vi har ju lagt golv, stengolv. Oj, oj, oj. Vi har ju- Vad gulliga ni är som tänkte på oss. Ja. Annars ska vi... Då går vi in och kollar. Vi Jag blev ser. fel fot min kärlek. Spännande. Ja, men titta! Först så ska vi se till att ni blir riktiga fransmän. Här kan ni få boll och spela med. Vet ni att vi har Herås största bollbana i vår by? Ja, men då så. Du ser. De har liksom, det är helt nybyggt så att de har regionmästerskapen i vår by. Det kan visa lite goda grejer. Det där Ja. är en kul grej som jag hade tänkt använda. Okej. Och du ser vad det är? Nej, Ja, men gissa. en blomkruka. Nej. En lampskärm. Men om du tänker det är avlopp där Okej. och en kran över. Ja, Så som det är ett en sån där mini handfat. handfat. Ja. Är ni intresserade av det? En sån där gammal mini-handfat. Ja men det kanske Ja, blir ja, så. Det är bara att... Gästbadrum det eller är något. förberett för... Ja, Ja, för det är superlitet ju. Vi Ja. hittar en... För det är lite udda. Och det Ja är, verkligen. en sån där är alltid bra att Tänkte ha. det där är Ja. bra. De där när ni ska göra golv. Mm. Det där är riktigt proffsgrej. När du är färdig med golvet och så ska du liksom skölja den. Då ska du använda dig av den där. Ja, Sådär, skölja sådär och sen skölja fint. fantastiskt. Det är ju sånt där vi liksom inte kommit dit än så vi Nej. har ju ingen koll på Nej, precis. Men det där är sånt där som proffs Ja men gud vad härligt. Ja. som tack. lägger golv. Den där har jag också använt när jag gjorde golvet. En sån där stor Ja, fantastiskt. Möllös. Ja,
Helt underbart. Vi pratade om det. Vi skulle behöva ha en för att kunna göra spår Vad heter den för... Precis. Kapmaskin. Och så. Ja, exakt. Ja, du ser, den där är en sån där riktig ordentlig. Vad rejäl. Ja, Den är riktigt fantastiskt. ordentlig. Och sen kan du välja vilken du ska ju ha. Och så är det klart för att kunna Men fixa. Så, Gud. Gud, vad fantastiskt. Ja, den där är riktigt bra. Ja, Daniel hade sönder den häromdagen. ja. Nej men det var helt sjukt. Den sög in sig själv. Alltså Ja, jag fick en sån här att implodera Ja. häromdagen. Tjong sa det bara. Så. Den där är så bra för du kan Ja, ju väldigt använda fascinerande. Den. Du kan använda den antingen med sånt där som en traditionell Ja. dammsugare. Men du kan ju ha den utan. som våtsug också. Ja. Ja. Då blir det våtsug eller så, när det blir sådär jätteskitigt. Ja, men titta, fantastiskt. Den här köpte vi när vi hade källare där i Murvier. Ja. Köpte vi den. Ja, och sen är det en massa verktyg vi kan gå igenom. Men då är det allt det här? Allt det där kan ni vara intresserade utav. Ja, säkert. Här är det 3 kvadratmeter utav sånt där. Paula, Åh, gud, det här så är långt ditt, har inte vi nej, kommit det där än. är ditt område. Ja, alltså varför inte? Ja. Alltså ha den och så kan du Ja, så kan vi ta Ni beslut kan ge bort sen. den, men det, Ja. det är den där fina klassiska. Ja, du vet. exakt. Ja. Och det är 3 kvadrat så vi hade jag tänkt kan inte. använda det i Du kan inte föreställa dig. Nej, jag kan inte. Jag typ orkar inte ta Nej. beslut. Men det kan bli jättefint. Ja, det kan bli Ja. jättebra. Lite bra hammare och så. Ja. Det är så där, du vet, fantastiskt. har man byggt i 40 år så har man samlat grejer. Ja. Ja. Och vi har ju det här i Sverige. Ja. Ja. Och vi har ju haft det här och sen har vi haft i på Österlen. Så att, och sen vet man inte vad har vi var. Nej, Ja. och så köper man massa dubbelt. Jo, det är Och här är hemskt. det också en massa sådana bra att ha grejer. Lite sånt där när man Ja, den där ser jag Det där går ju direkt. åt. Ja, men oj, men titta. titta. Ja, Perfekt. en massa gottis. Ja, verkligen. Det är verkligen gottigt. Ja, det här finliret har vi ju inte kommit till än. Nej, Va? men Nej, vi men kommer. vi kommer att komma till målning. Ja. Och då har vi Ja, men titta, Sverige. glasögon också. ja, och det är till badrumstaket. Okej. Perfekt. Ja. Det här kommer ju direkt. Skyddsglasögon Ja, och sådär. helt fantastiskt med en kant där också. Ja, precis. Det här har vi saknat. Vi har glömt bort att köpa det varenda gång. Men gud, det här är ju som julafton Ja. liksom. Ja. Och här under så är det lite eldgrejer. Ja. Ja, titta. Det är också sånt där som man alltid behöver, liksom förlängningar. Ja. Ja, Precis, så lite. det här är ju det som ska börjas på nu. Med de här grejerna. Exakt. Ja men gud, Ja. skarvkablar. Det här är liksom, det är det är min låda i Sverige-klon. Ja. Så det är så bra att ha grejerna, det är fantastiskt. Den där är en sån där 3-platta då. För vi byter mot en 4 där uppe. Så det där är en sån där som är fast som man Ja, monterar. monterar jag. Den där är en som man kan ta med sig liksom. Ja, Det, ja men det gärna. hade vi under byggnation då. Ja, jättegärna, för det är just det vi kommer behöva Ja. innan vi är inkopplade med allting. Så det är gärna. Gud ja. Vi stannade till och tog en liten paus. Köpte glass. På våran... Vårt favoritställe, precis, vårt nya stammishak, Filipett. Som ligger i Béziers. Det är så värt att gå hit. Ja, det är verkligen värt. Mustaschen. Paula, vi var här i förra avsnittet också eller någonting Var vi? sånt där. Ja. Ja, det här börjar bli dåligt. Om några avsnitt då kommer vi sitta och vara lite runda och goda. Ja, jag är redan lite rund. Det det kommer är bli bara mer. början älskling. Ja, och jag tänkte att det här slitandet i ruinen skulle liksom fila bort de där kilorna, Man men blir det gör det här inte. för ofta och urinen för sällan. Jaha, det är väl så. Ja. Ja, men vi har en ganska mysig stund. Vi behövde en liten break, kände vi. Det är också, vi sliter ju iväg Eleonora från potentiell lek hemma och sådär. Och då måste vi i alla fall göra någonting tillsammans bort som henne familj lite. medan man... Vad sa du? Skämma bort henne lite. Skämma bort den lite, ja. Precis.
man skämmer bort någon, det är när man ger dem extra mycket. Extra mycket mys, kärlek, god mat eller något annat mumsigt. Något härligt. Eller glass, ja. Exakt. Glass i stora lass. Nu ska vi åka till Action och där ska vi handla spännband för att vi ska åka och köpa reglar så vi kan bygga en egen limträbalk och så att vi kan, jag vet inte vad jag ska kalla det, bygga någon liten egen konstruktion där på väggen så att golvet i vårt sovrum inte ramlar ner i vardagsrummet. Och det blir ganska långa brädor så att det blir ett ordentligt tattarlass hem med det där och det på taket då. Ja, vi ska se om vi får ihop det här. Vi kan också inte köra in på driven för vi har ju fullt med prylar i bilen som är saker som de kommer ifrågasätta. Så vi kommer få köpa grejer och bära ut dem. Då kanske vi får be dem titta i bilen först. Ja, exakt. Och där får vi lösa på något vis. Ja, de stänger om, den är om 24 minuter. Nej, 34 minuter. Så frågan är, hinner vi? Nu kommer de att börja tjata på oss att vi ska gå en kvart innan de ska stänga. Ja, exakt så är det ju alltid. Så, men det tar 6 minuter att köra dit, 5 minuter att köra dit. Så vi kommer ha ungefär en halvtimme på oss när vi kommer dit. Ja, då är vi på Brickoman som blir Technomat nu då, det byter namn. Så, vi ska snabbhandla nu. Ja, nu är det Pinnbult, höll jag på att säga, gängstång och lite grejer. Och kemiskt ankare och allting. Massa bra. Får vi se om vi hinner handla några pinnar idag. Ja, nej, men det måste vi. Ska vi Ja, få hålla tempo vi får här helt nu? enkelt se. Kuta Vi går på in. nu. Här. Tack. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4 till. Nej, de ska vi inte ha. Men Känns de som här rena- ska vi ha, Lola. Det känns som godis. Man vill typ ha saker här. Det känns som godislådor och så kan man handla så här. Nu behöver vi en försänkningsborr, hörni. Mumsiga saker. Nu är det nästa ställe. Kom nu. Ja, kom, nu Chop, drar chop. vi. Chop, chop. Du får springa. Ja. Allt du behöver. Nå, ja, man kan tro det, gumman, men det är ju inte det. Stenton, ja. Kör den där. Så. Den här kommer att funka jättebra. Det verkar som att det är universal. Det verkar Okej. vara bra. Nu springer vi, hörni. Ja, och jag tror att 400 kilo per fästmö. Alltså det blir så här orimligt. Ja, bra. Alltså det här är en ny butik. Jag Jag vet. tycker det här är Jag sätter jättejobbigt. vilsen. Ja, jag vet inte alls var jag ska titta någonstans. Jag känner typ att jag bara stannar hela tiden och går efter dig. Ja. Eller när ska jag ta den där? Tack. Allt med oss. Okej. Jag hade ju behövt ha någonting att lägga grejer i, tror jag. Nu får jag ju bära allt. Du får göra som Lola. Ta den i klänningen så här. Ja, okej. Nu har jag ingen klänning, men Med en t-shirt. 28. Det kommer hon och killar i pappan. Ja, Nu kommer hon. du, vi måste Spring, föra över spring. pengar från byggkontot också. Just det. Har du men du har min telefon. Har jag din telefon? Ja. Går det bra? Oui. Tvingade jag in dig i kassan? Je besoin en minut. Det här hade vi kunnat fixa i bilen. Ja, men det tänkte vi inte på. Vi var Nej. stressade. Ja. Okej. Okay. Nu är det några minuter kvar. Alltså det blir så här vissa dagar. Nu kör vi. Vad är problemet? Problemet är, jag vet inte om jag ska ha den här nu. Jag blev lite osäker. Oui. But they are... Ja, jag vet. Men det är han säger. C'est pour ça que je voulais les sortir avec l'appareil. Ja, okej. Vad betyder det? Han kan ta ut den. Oui. Men ska du ha den? Jag ska säga, jag måste ha, kolla här om de här går på också. Nej, men jag sa ju att du kunde hoppa i och ur om du vill. Ah oui. Pas de problem. Okej. Älskling, ska du hoppa ur eller? Okej. No. Oui. Varsågod, älskling. Là est là. Très important. Okej. Så 3. 3. De där blir limträbalk. Okej. De. Mm. Nu fick Oui. du en till sån där fjong. Ja, merci. Messi. 3 sådana behöver vi. Ja. 810. Men de är skitkrokiga allihopa ute. Den här kan ju funka. Busfrö. Nu stänger jag han säkert. Ja, han stänger en port. Okej, den här är okej. Oj, men du,
Inte Ja. bra. Du, Froe är för kort för det här. Jättemycket för kort. Ja. Oh my god. Den här är perfekt. Jag Okej, är liksom fast här nu. den är bra. Så, och så tar vi den här. Akta nu gumman så du inte klämmer Lola dig. får inte vara där. Den tar vi. Ska jag börja lasta upp på bilen eller? Ja. Okej, non, c'est bon. C'est pour une mur. Et le mur est pas de... C'est pas... Oui. Oui, oui c'est okej. Ah, okej. Oui. Men du gubbar, vet du vad? Det där är behandlat virke så det är faktiskt inget bra att du leker med det där. Nej, du får inte det. Men du kan få annat virke, det lovar jag dig. Men de här kommer du inte få. Ja, det här blir inte så farligt ändå. Nej, det här, vi vill inte så... Okej. Ta allting ditåt. Ja. Så. Det är 3 av varje. Vi gick över med 1 minut. 19:30. 1 minute. Okej. Ja, det är med. Okej, perfekt. Nu puttrar vi hemåt. Ja. Med det här. Jag vet inte om man ser något. Lite. Ja. Och vi kör väldigt lugnt hem. Det gör vi. Väldigt Men vi fick allt gjort som vi skulle. Ja, det var en Idag. planka som jag inte ville köpa nu, som jag skippade köpa. Vilken då? Jo, vi ska ha en liggande under den här bjälken. Som ett lock. Men jag tyckte de var alldeles för tjocka. De som jag hittade här. Den är tung. Känner du eller? Ja, Ja. nu är vi lastade och klara. Vill du lyssna på musik? Ja. Trött. Så dåligt i natt. Så vad är det vi gör? Jo, vi ska- sitter nu... Vi ska köpa en... Vi har fått en putsspruta av Pelle. Pelle som vi planerade att köpa hus med från början. Ja. Som han har skickat ner från Sverige till oss. Men vår... Vad heter det? Kompressor. Den är för klen. Och vi har lånat en kompressor av Bruno. Men Bruno behöver sin kompressor nu. Så vi måste ha en egen kompressor. Ja, vi måste ha en egen Så kompressor. nu håller vi på att kolla på vad vi behöver ha. Och den där verkar ju bra. Den här verkar ju vara vettig i alla fall. Men det är liksom lite saker som är krav för att man ska få det här att funka. För det första så ska det vara minst 300 liters avgiven luftmängd. Det ska vara helst 50 liters tank eller större. 3 hästkrafter. Men det som är det luriga, det är att det finns ingen trefas. Så vi måste köra en fas. Och då helt plötsligt så är utbudet betydligt mindre. Ja, stackare, du är så trött. Ja, precis. Så vi måste ha någon halvklen variant. Ja, exakt. Putssprutan som Pelle lånar ut till oss, det är... Så ser den ut. Det är någon specialvariant. Den har 4 stycken munstycken i alla fall. Så att det ska gå lite fortare med den. Och då tänkte jag... Han har ju renoverat hela sitt gamla hus med den. Ja. Så att han vet ju hur den funkar. Ja, och nu har vi lärt oss massor om kompressorer. Att till exempel så är det så att även om det står att den avgivna luftmängden är 400 liter per minut, så kan det vara så att det dippar efter en liten stund när arbetstrycket går ner lite. Ja, just det. Så att det är liksom vid 8 bar under en viss tid och sådär. Och då stämmer ju inte riktigt det. Då kanske den ger 200 liter i minuten istället. Och då räcker det ändå inte. Så det gäller att man verkligen hittar en som klarar av att leverera den mängden luft man behöver ha. Och sen pratar vi om att slangen kanske också är inte av bästa. Nu har jag gjort din legogubbe. Av bästa kvalitet, utan den sväller. Så första gången man trycker så bara kommer det liksom en det är det smet. värsta trycket liksom. Ja. Sen blir det jämnt. Ja. Men vi får stå ut med den där lite billigare slangen nu. Ja, det får vi göra. Men vi kommer behöva beställa en kompressor i alla fall. Och då har jag hittat kompressor på... den här hittade jag. Den var jätterolig för den är ju så ultratyst. Men den ska vi inte beställa. En Stanley Fatmax för 449 euro. Är det där? Vilken då? Hur som en... Ja, det är som våran som vi har i Guldsmedjan. Fast den har 3 stycken istället. Herregud. Ja,
Så den är ju supertyst. Ja, det var inte brutalt dyr faktiskt. Nej, men den klarar inte av att leverera jämnt luftflöde länge. Det är det som är problemet. Okay. Nu är vi på väg för att hämta Jonathan, Tina, Caspian, Lovelia och Caspian på flyget. De har flugit ner hit från Stockholm och ska hänga med oss i exakt 2 veckor. Men de kommer att vara här i 3 veckor. Men vi kommer åka hem innan de åker hem. Så nu ska vi hämta dem. Hej! Tjabba! Välkomna hit! Hej! Kul att se dig! Jättemycket. Har det gått bra? Ja, du hade lite ont i öronen hörde jag. Ja, vad tråkigt. Hej! Välkomna Tja! hit! Hej! Ja, har det gått bra? Gud vad kul! Tänk att ni är här, det är helt sjukt! Ja. Dina nya badkar, 1 hade räckt. Vad ska jag göra med det här? Alltså, vi börjar bre ut oss på gatan. Så jag har precis tiggt till mig vintunnor som är storlek enorm. En gånger en, ja men de är nog 1 meter diameter tror jag. De är verkligen jättestora och jättegamla och jättecoola. Vad ska vi ha dem? Det vet ju du. Jag vet inte vad jag ska ha dem. Jag frågade om jag vill ha den där också. Jag sa ja nu. Nej, gjorde du det? Men den har ju inga tunnband. Jag tycker att jag är jobbig. Ja, men den kommer ju falla i små bitar. Men man kanske kan laga den. Nej, sluta. Jag har redan sagt ja. Nej, men nej. Inte ett till projekt. Vi har skitmånga projekt. Hej pappan. Hej mamman. Hur går det? Det går väl ganska bra, tycker jag. Går det bra? Sitter en ny turbo på plats här. Så nu håller jag på att liksom skruva ihop allt. Sakta men säkert. Ja, det går bra. Så jag tror att vi är ungefär, en dag ut från att kunna köra bilen. Ja. En dag? Du behöver en meckdag till, sen kan vi köra bilen. Ja, jag tror att jag behöver en meckdag till. För jag tror inte att jag har någon större lust att hänga här ute hela kvällen. Så det är väl mest det. Ja. Så imorgon också då. Så. Sen borde det vara klart. Men älskling, Ja, eller hur? du är bra. Jag är ju bra. Bonjour! Bonjour. Oui, ça va? Le turbo. Han frågade vad det var för fel på bilen och så här, turbon har gått sönder och så sa han att och så sa vi att vi skulle åka till Sverige och om 2 veckor så att vi måste få ordning på bilen. Det var väl så. Det är inte ens 2 veckor kvar. Nej, jag vet, men usch. Säg inte så. Men nu är det nära. Nu är det nära. Det jag behöver göra sen det är att ta loss intercoolen och skölja ur den för den är antagligen full med olja. Och det måste vi fixa. Så det. Men ja, det är sakta men säkert. Det blir liksom mindre och mindre, färre och färre skruvar över. Har du solat eller? Ja, vi solar handflatan. Hur har det gått för er då? Vi har badat. Och Eleonora har tvingat mig att bada. Oj då. Jag frös, men Aj. hon sa att om inte jag badar så kommer hon skvätta på mig. Det gjorde du rätt i, Eleonora. Så skvätte hon på mig. Jaha. Innan jag ens hann bada. Nu är den här killen fri från sin tratt. Allt har läkt bra och gått jättebra. Eller hur Lolly? Nu är det klart. Kolla vad lycklig han är. God morgon, här håller jag på med bilen för fullt och jag har kommit riktigt långt ska vi säga. Jag har håller på med liksom det sista fixet nu. Jäklar vad jobb det har varit. Det har tagit ungefär 2 dagar att göra det här. Och snart har vi en bil som rullar igen. Så jäkla skönt. Ja, för er som har någon koll nu på bilar och sådär. Så här bakom sitter turbon och den är helt ny. Jag har också bytt en massa packningar och grejer. Jag ska byta kamrem på bilen. Jag har bytt servopumpen. Jag har bytt spännrullar och sånt till multiremmarna. Och snart också olja och filter. Ja, den här dagen blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag var med om en olycka precis där jag blev påbackad. Jag satt framför vår bil och skulle hålla på att laga den. Och en man backar in och jag blir klämd mellan hans bil och vår bil. Ni kan se här. Så
jag alltså hade sån extrem tur att inte liksom någon känsligare del kom emellan. Eller att jag tror att jag antagligen tittade ner i backen samtidigt. Så att jag blev liksom klämd med sidan. Hade jag tittat rakt fram på vår bil, då hade jag antagligen tryckt sönder tänder och näsa och allt möjligt. Så att det gick jättebra som tur är. Jag kommer inte behöva åka in. Alltså hörde han skrek? Nej, han hörde inte. Alltså det var... Slutade den bara backa plötsligt? Ja, jag tror att han var på väg att lägga i framåt. Så det var bara tur. Alltså allting var bara tur. Så att han tryckte till mig och sen så släppte det på en sekund. Alltså du vet, det var bara ett tryck, liksom ett hårt tryck. Men vår bil hade inte rullat någonstans, så det hade blivit jättedåligt. Så det var bara tur att han... Jag vill inte att du står där och håller på honom med nu. Nu får vi se till att... Alltså det är ju... Ja, men det är bara en tidsfråga, det skiter jag. Ja, men så är det i alla fall. Så att... Det går bra nu, eller hur är det? Nu lägger vi bara, nu går du och duschar. Nu går jag och duschar. Det är bra. Jag går det som vanligt. Exakt. Nu är hela gänget samlat för en eftermiddag i ruinen. Är ni taggade? Bra. Så, Caspian, han är redan i full gång. Vi gav honom en slägga och skickade upp honom på övervåningen upp till badrummet. Han är allra mest taggad på jobb. Därför det liksom rasar lite här och där. Här. Han kör järnet där uppe. Men Jonathan, han ska riva i vardagsrummet. Vi ska tillsammans sätta upp den här plankan idag, eller åtminstone förbereda för den uppe i taket där. Det är Jonathans jobb. Tina och Lovelia och Paula, vad ska ni göra? Ja, men precis. Jag har ju delegerat ut mig själv. Alltså, jag har inget att göra nu. Nej, du... Oj då! Ja. Ska du städa alltså? Nej. Nej, okej. Det hade jag ju inte velat göra. Nej, men jag kan tänka mig att kasta puts, men då får ju du... Det får ju bli senare. Det är senare hade ju projekt. varit Då får du helt enkelt agera kameraman. Och sen så tar jag och Jonathan och kör igång in i vardagsrummet. Så vi kommer behöva mäta lite också på utsidan av huset. Göra ett streck där vi ska putsa och förstärka. Och Eleonora sitter ute och leker med vatten. Hon är ute och badar. Ja, men då kör vi igång. Då kör vi. Ja, men vi har också stenet då. Vi stämte upp den. Eller vad det heter. Men vi testar lite med den här ändå. Alltså det roliga är, Caspian, vi vet ju inte riktigt heller hur man gör allting. Och så här får man bara göra hos Daniel och Paula. Inte hemma. Nej. Det är jättejobbigt. Visst är det kul? Det kan man göra mer. Men då är frågan om du pallar ta bort det där. Ja, jag tar bort det här först så är det färdigt. Ta bort Det här är lätt. Jag testar lite här då. Kan du fortsätta där? Ta bort den. Slå in den. Ta i. Tänk på någon fiende. Slå Nu den. ska vi ta bort betongklacken på den här väggen. Då behöver vi stötta upp golvet, eller taket och innertaket, så att det inte rasar ner helt enkelt. Så jag har lagt ut en planka på golvet. Ska ta en till planka och sätta upp i taket. Skruva den i ändarna, kanske, även om vi skiter i det. Eller så gör vi det. Och sen sätter vi upp stämp emellan så att det stannar kvar där. Sen när vi släpper på betongklacken, då har vi ett problem. För de plankorna som jag har tänkt använda till det här, det är de vi också skruvar upp på väggen. Och sen ska vi upp med den här i taket och sätta stämp under. Så egentligen behöver vi vara flera man. Vad pratar ni om? Har ni pratat om något när jag var borta eller? Paula har sagt att jag inte får prata. Ja, okej. Och den gick i också. Den passade. Ja, men du ser. Det var ju som gjort. Okej, om du... Du ser, för den här är väl nerskruvad. Nej. Jag vill också stå på något lite här. Så.
Faller du den själv? Skalla lite här. Okej. Går den ens in eller? Så. Vi ser var vi ska vara någonstans då. Typ där. Den håller faktiskt emot lite, men frågan är om den kommer välta. När vi trycker upp den. Ja, vi drar en skruv i båda ändarna. Ta den plankan ni lägger på golvet och så tar den andra stämpeln och sätter där. Alltså jag tror att det kommer att räcka med att vi bara har 2 stämp typ. För att det handlar bara om att det ska bära upp en stund medan vi gör det här. Så vi gör så här. Jag tar och vi drar ett par rejäla skruv. Ja. Så de inte sticker iväg någonstans. Så sätter vi en till så blir det säkert bra. Skönt att få leva lite va? Jag blev lite törstig. Middagsgänget går in och vi kör vidare då. Är du middagsgäng också? Nej, jag är tydligen film. Bra! Nej. Så, nu kommer inte den där dra någonstans. Ja, då Vi tar kör upp nästa. Nästa surstämpis. Ja, och då tänker vi att vi tar med den direkt. Och den vill vi inte ha, så vi vill ha den som hos Paula. Men är inte det där din planka? Jo, det är din finplanka. Den mm. Men det är den med. Ja, vad då? Jag har skruvat en skruv i den nu. Nej. Ja. Så. Bra! Ja, men det duger ju. Perfekt. Paula, Tar vi ett par behövdes skruv. inte. Ett par skruv för säkerhets skull bara. Ifall att. Ja, det är väl lika bra. Ja, och sen jag går och hämtar den. Så nu kan i alla fall inte golvet rasa ner liksom. Så. Okej, känns det bra? Ja. Då tror jag att vi kan köra på. Så får vi se då om det behövs fixas något mer. Sådär. Så planen nu, det är att se till att få in nytt bruk mellan de stenarna som sitter högst upp på väggen. Jonathan har redan sprayat hela väggen med vatten så den är fuktig. Igen ska tilläggas för att vi sprayade 3 gånger innan vi gick in för att käka och nu har vi ätit och den var torr när vi kom ut såklart för det är typ 30 grader varmt idag. Så att nu ska vi se till att stadga upp högst upp för där ska vi sen då borra och sätta fast pinnbultar, alltså gängstång som vi kommer använda för att fästa den här bjälken sen högst upp. Ja, ni får se helt enkelt. Men det är det som är planen nu i alla fall. Men det är lite så att man börjar titta så här, var 17 behöver man lägga? Typ in i det där hålet är jag så himla sugen. Ja, skicka i lite där, det går bra. Ja, men jag tänkte, se det här. Ja, precis, där måste jag. Okej, det var ju skitkatt. Ja, det var inte helt dåligt. Jo, det var jättedåligt. Okej, vad dåligt. Alltså, vet du vad det är jag... ganska dåligt. Vet du, jag har suttit och tittat upp i hörnen och bara, kan nå där. Så bara, full träff, nice. Ja. Och sen så står man och tittar på en. Ja. Och sen bara, oj vänta, där ramlar den Så halkar av. Jo, jag hör. Och då tas man ner på jorden igen. Ja, så inser man att man inte är ett proffs. Ja, jag vet. Men det här har ju gått skitbra. Ja. Vad bra vi har gjort. Såg du den? Rakt in i krysset. Jag tror att jag till och med fick med det på film. Ja, Faktiskt. så jäkla nice. Ja, men vi har gjort hela överkanten här. Och sen ner hit, typ, där på den väggen. Och sen bort hit, en bit ner så. Så ungefär en fjärdedel av väggen skulle jag säga. Men det viktigaste var ju förstås det här uppe. För att när det är klart och slätt och jämnt, då... Eller, det behöver faktiskt inte ens vara slätt och jämnt. Det räcker med att vi bara har stabiliserat upp stenarna så kan vi sätta upp bjälken längs med väggen. Och då är det klart i alla fall. Och det är en rätt stor grej för det är skönt att få det gjort. Ja, är det kul? Nej, det är lite skojigt för att kasta faktiskt. Ja, vill inte du också köpa en ruin här nere? Du kan åka ner och äta glass och...
Jo, men alltså, jag skulle gärna vilja ha en run som man kan äta glass i. Det känns ju nästan värt det. Så vad ska ni bygga då? Alltså, jag vet inte. Men jag tycker hasselnöt-nougat är en god glass. Ja, exakt. Den funkar bra till. Ja, men jag tycker det blir skitbra. Funderar på om jag ska borsta av lite eller om jag skiter i det faktiskt. Ska ändå få mer puts. Så det, hela försvann. Där kan du ju liksom langa in lite. Vi kan köra allt som vi har kvar. Ja, precis. Det får inte vara tjockare än typ 1,5 cm, 2 cm max kanske. Ja. Någonting sånt. Vi får ju inte fylla hela nu. Nej, men man för då- skulle kunna. Jag skulle kunna, men det blir inget bra för då stannar allting upp. Ja, kul! Stort tack för att ni har tittat. Om du inte redan prenumererar, klicka på prenumerera-knappen. Om du inte har likat den, gör det. Om du vill hypa den här videon och tycker att det är värt det, hypa gärna den här videon. Vi ses igen om en vecka. Ha det så bra. Hej då!